Stort grattis till segern. Tack så mycket. Hur mycket betyder hästen för dig, Charlotte? Det är klart att han betyder jättemycket. Det är min kompis. Jag jobbar ju med honom varje dag. Hur är han att arbeta med? Han är helt fantastisk. Han är cool och bara trygg och ta hand om hela tiden. Så här bara finner sig i allt liksom. Han gör sitt. Ja, han tar ju mer hand om mig tror jag än man. Man kan inte tro att han har sprungit ett derby på det sättet som han har gjort. Nej, det är otroligt. Hur smäller det här i din skötarkarriär? Det är klart, alltså derby det är typ bland det största vi kan vinna i Sverige. Så det är fantastiskt. Blir en lätt hemresa till Sundsvall nu? Ja, det rullar bra. Stort grattis. Tack så mycket.